Larsson till Ondrejka. Dagens nightställning. Det lägger att göra sådana. Och så skottet! Och vilken räddning av Diawara! Och Ondrejkas fina avslut. Positioner med varandra just för att göra det svårt för Elfsborgs då lite mer markeringsinriktade centrala mittfält och få grepp om dem. En nyckel till att Djurgården har varit bra idag. Här. Ondrejka har kommit in. Oj! Ondrejka gör 4-4! Joel Larsson plockar ner den bollen med armen där av reaktionerna. Oj, vad bra. Bra samspel och frispark för Elfsborg. Ja, vi ska prova igen. Bra reaktionerna från läktarhåll. Och här kommer Ondrejka. Tappar balansen en aning och det kommer frispark till slut. Inte blåsa frispark istället för ett ögonblick kontringsläge för Elfsborg. Ja då, det kommer ändå med den här svepande bollen för Ondrejka. Ja, han ser luckan där borta, Ondrejka, men lyckas inte picka den. In mot Jakob Ondrejka som kan sätta fart här. Han har Rasmus Almers ut till höger. Oliver Sandén kommer så småningom ut till vänster. Gör det där bra, Ondrejka. Jakob Ondrejka, Ondrejka i mittraffområdet. Ondrejka är stark där. Jakob Ondrejka kan avsluta! Och sen ett enkelt mål för Rasmus. Larsson in mot Ondrejka som kan vända runt. Petar den vidare mot Charge. I mål! Vilket dröm! I täten där. 4-7. Och här kan det komma mer för Elfsborg. Här kommer ett friläge fram till ett 3-1 mål för Ondrejka. Titta så kyligt han gör det. Och då är det femte målet av en inhoppare för Elfsborg. Finns precisionen även idag. Ja, Widell Zetterström ställer upp en rätt rejäl mur. Men det där är en briljant frispark! Elfsborg lever i matchen! Och den frisparken från Ondrejka! Ja, den...